Jag hade aldrig planlagt eller någonsin tänkt att jag skulle bli skuespiller. Nettopp för att jag hade ju aldrig sett någon som såg ut som mig på TV för. Första gången jag verkligen märkte att här måste jag stå upp för mig själv var medan jag spelade basket. Så kom det en dommer upp till mig och så fortalte han mig att jag egentligen inte fick spela den kampen för att det var förbjudet med hodeplagg. Allt jag tänkte medan jag spelade den kampen var ju att detta kanske var sista kampen jag skulle spela då, för hijaben är ju mig och en stor del av mig och min identitet och vem jag är. Så då fortalte jag detta till mamma och så huskar jag att hon sa "Selv om noe inte är lov idag så trenger det inte att bety att det alltid må vara sånt." Så då lagde jag och mamma och ledaren i klubben jag spelade för ett lovändringsförslag och sände det till Norges basketballförbund. Jag husker inte hur lång tid det tog, men kanske max någon månader, men så var loven ändrat och idag så är det lov till att spela basket på hijab. Den erfaringen lärde mig extremt mycket. Den lärde mig för det första att jag inte trenger att vänta på att någon andra ska göra en förändring för mig. Jag kan ju liksom gott vara den som prövar och gör det själv. Och så lärde jag att det är möjligt, för det blev en positiv erfaring för mig och vi faktiskt fick ändrat det. Och då såg jag att ja, prövar du hårt nog och vill du det nog så får man det till.